Hejsan, välkommen till en ny video här på min lilla YouTube-kanal. I dagens nya video ska vi till som heter RIG. Det ska vara en mjölkchoklad, ja. Och det är 20 gram med dem. Jag har aldrig sett massor. Men pappa kom faktiskt hem med sina choklad, så att vi ska testa med. Fy fan. Riga. Det här var den. Det här var grejen. Skitgod. Klart skämmat med den här. Så lite utkik efter den här. Lite gott och så gör den. Skitgod. Kan jag rekommendera den. Den går så här. 9 kronor. 9 eller 10 kronor. Det var pengar tycker jag. För lite choklad. Faktiskt. Men jag hoppas att ni gillar videon, så glöm inte like, kommentera, prenumerera och subscribe på kanalen, så hörs vi ju i nästa klipp och kommande video och / live, så jingling!